Hej och välkomna till Sportfiskeskolan. Idag ska vi snacka om laken. Visste ni att laken växer minst 3 cm varje år? Och att lakens rom är en delikatess. Och att lakens färg ändras beroende på vilken färg botten har för att den ska kunna kamouflera sig mot rovdjur. Och visste ni att klassrekordet på lake är 4,5 kilo av Kevin? Visste ni att man fiskar laken då bottenmetar man i skymningen om natten? Och det var allt om laken. Tack för det.